Så Expressen gjorde nyligen en artikel där de starkt antyder att jag inspirerade till ett rasistiskt massmord. Precis ovanför Breivik där. Då Anton Lundin Pettersson gillat filmer med stridande nazityska soldater och Adolf Hitler. En nätaktivist som han gillat är bloggaren och YouTube-profilen Angry Foreigner. Hey, welcome to Sweden. This is the #1 rape capital of Europe. Vi kan väl ta det från början. För några dagar sedan så fick jag ett meddelande från en av Expressens reportrar där han skriver: Hej, just nu arbetar jag med en genomgång av Anton Lundin Petterssons nätaktiviteter. På lördag är det ett år sedan morden på skolan i Trollhättan. Där ser jag bland annat att han gillat en av dina videor. Så mina frågor är, hur ser du på det? Och har det lett till någon konsekvens för dig? Så du jobbar alltså på precis samma artikel som ni släppte för ett år sedan. De gjorde ju en absurd genomgång av mördarens gillade videos och de här smutsiga åsikterna hade han. Så försökte de koppla cannabislegalisering och antifeminism till massmord också. Och DN nämnde ju mig då med, det var den enda tidningen som gjorde det. Och nu vill de alltså göra precis samma artikel igen. Riva upp såren på nytt för de anhöriga. Bara för att kunna klämma ut pengar på lite sensationella klick. Är det bara jag som tycker att det här är ett lågvattenmärke? Fast vad vet jag menar jag är ju bokstavligt talat Hitler. Bokstavligt! Och vad är det för slags fråga om konsekvenser? Jag menar det är ju bara lustigt. Vad var det för slags svar han hoppades på att få höra? Det jag svarade till honom var helt enkelt: mitt budskap i grunden är sunt förnuft och kritiskt tänkande. Det rimmar inte väl med att skada människor. Om man brukar våld för att framföra en poäng måste man ha en fruktansvärt usel poäng. Och jag kan tycka att det är synd att det inte blev en större samhällsdialog om stigmat kring psykisk ohälsa och den nedmonterade psykvården. Istället så användes händelsen som ett politiskt slagträ, vilket bara spädde på polariseringen i samhället ännu mer och gör inte mycket för att förhindra framtida tragedier. De riktiga konsekvenserna har inte drabbat mig, utan offren. Både de som miste livet, deras anhöriga och även gärningsmannens anhöriga har alla lidit något enormt. Det är egentligen allting jag har att säga om den saken. Och han hade faktiskt anständigheten att ta med hela det citatet, förutom den sista biten. Men jag skulle gissa på att det är för att jag redan har uttalat mig om att det är en tragedi i en tidigare video och han citerade det istället. Så det är i princip samma budskap. Den här artikeln var faktiskt inte så illa. Jag fick komma till tals och förhoppningsvis kunde jag erbjuda lite nyansering till deras vinklande. Men att ens ta upp mig som exempel till att börja med är ganska korkat. Hela artikeln handlar i princip om diverse nazister och mig. Så de försöker associera mig till nazister. Jag har inget att göra i det här sammanhanget. Rasistiska sajterna som utgjorde mördarens världsbild. Invandringsfientlig bloggare. Tycker du att det här låter fientligt mot invandrare? Trots allt så är det inte invandrare man ska vara arg på. Det är våra svenska politiker. Det är de som skapar systemet. Invandrare utnyttjar inte systemet. De nyttjar det bara. Och jag säger inte att du ska rösta på SD som det vore någon slags magisk lösning på det hela. Det finns så många hemska historier om invandrare som blir utvisade från Sverige när de inte ens har gjort något. De har aldrig begått brott. De har fucking MVG i varenda ämne i skolan. De har alltid respekterat Sverige och dess kultur och dess invånare. Och de blir utvisade bara för att det inte finns tillräckligt med plats och pengar för att ha kvar dem där. Och den skiten skär i hjärtat. Sen tänker man på alla jävla blattar i Rinkeby och Bergsjön som idoliserar kriminella och blir fällda för brott gång på gång på gång. För varenda invandrare som får stanna kvar i det här landet för att förstöra det här landet så finns det en invandrare som hade velat göra gott för andra människor som blir utvisad för att det inte finns plats. Vad är det ni naiva vänsterrövhål och moderater och antirasister inte kan fatta med det? Fråga vilken seriös nationalekonom som helst och de kommer säga välfärdsstaten eller massinvandring. Du kan inte välja båda. Och det är ganska svårt att gå till val på att avskaffa välfärdsstaten. Däremot är det helt möjligt att vinna val på godhetsklichéer om öppenhet. Så man överbelastar samtliga statliga faciliteter tills de kollapsar och då kan man påvisa att endast privata lösningar fungerar.
Det man gör är alltså att ösa in folk i snabbare takt än vad man kan hantera, raserar samhället och banar väg för avregleringar och privata företag. Sveriges invandringspolitik är klassförräderi mot arbetarklassen, och ifall inget parti gör upp med SD i invandringsfrågan så kan vi förvänta oss decennier av otäck högerpolitik. Som vanligt så kan inte godhetsapostlarna skilja på sansad kritik mot en ansvarslös politik och ursinneslöst hat mot utländska människor på individnivå. Och vad då nazism, rasteorier och ultramaskulinitet? När har jag någonsin gjort en video om rasteorier? Och jag är ganska säker på att maskulinitet är det absolut sista ordet folk tänker på när de ser mig. Och jag är nöjd med det. Jag har alltid varit öppen med att jag är fjollig. Jag köper inte könsroller. Sen finns det även en formulering som är objektivt fel. Han skrev så här: Lundin Pettersson gillade ett 11 minuter långt inslag där Angry Foreigner bland annat undrar varför Sverige är våldtäktshuvudstadens nummer 1 i Europa. Att det beror på vår massiva invandring. Vi importerar tusentals personer från länder som Mellanöstern och Afrika. Ställen som inte har de bästa åsikterna om kvinnors rättigheter, säger han i inslaget. Snacka om att du klippte upp det där så att det skulle passa din egen världsbild. Ifall man kollar på introt i sin helhet så säger jag ordagrant att det finns 2 teorier till varför Sverige toppar våldtäktsstatistiken. Den ena är att det beror på att vår lagstiftning är mer feministiskt medveten. Att fler kvinnor faktiskt söker rättvisa och får det. Den andra är att det beror på invandring från kvinnofientliga kulturer. Jag avslutar det här utlägget med att säga: But it doesn't matter who is right. We will never know who is right. Because we aren't allowed to talk about it. Here in Sweden, everything is considered racist. Det är alltså en kommentar på åsiktskorridoren. Jag säger inte att det beror på invandring. Jag försöker bevisa en poäng om hur fruktansvärt skitnördigt det svenska samhället är. Och jag gör det på ett provokativt sätt. Och det här förtydligar jag till och med i en senare video där jag gör en mer nyanserad genomgång av siffrorna som finns tillgängliga. Så hur står det till med källkritiken där egentligen, Expressen? Expressen har värre människosyn än vad jag har. Och då är det fan illa. Okej. Visst tycker jag att folk är idioter, men jag försöker åtminstone att höja ribban och kräva att de ska anpassa sig därefter. Jag accepterar inte den låga nivån, för ifall man accepterar den låga nivån så hjälper man inte folk bli smartare. Massmedia håller inte bara igång den låga nivån, de försöker dessutom tjäna pengar på den. Han skrev i princip den här artikeln och bara hoppades på att folk är så fruktansvärt korkade så att de inte kommer dra associationer till den kristna högen på 80-talet. Och deras moralpanik över att heavy metal gör folk våldsamma. Lyssnar du på Ozzy Osbourne så kommer du begå självmord. Spelar du GTA så kommer du göra GTA. Och nu är det tydligen sunt förnuft som orsakar våldsamma brott. Idén om att ett land inte ska ta emot fler människor än vad de klarar av. Ja, det är en så fruktansvärt radikal idé. Det är inte någonting som en majoritet av svenska medborgare tycker. Nej. Det är lika obskyrt som Al-Qaida. De har så låg syn på människor så att de tror att de inte klarar av nyanser. Så de håller det på pöbelnivå. Pekar på någon och säger: här är ondskan. Så här ska ni tycka. Ställ inga frågor. Gå inte emot godheten. När de istället hade kunnat göra seriösa artiklar om den psykologiska aspekten i det hela. Trodde de seriöst att de skulle hitta svaret på hans fruktansvärda handlingar i hans internethistorik? Gud vad enkelt det är att förhindra våldsamma brott i så fall. Jag menar shit, vi kan lösa hela problemet med massmördare ifall vi bara tar bort allt kontroversiellt från nätet och bara låter människor kolla på videos med Jockiboi. Jag skulle vilja tro att politiker och media har större ansvar för samhällsklimatet än en pundare på YouTube. Men vad vet jag bokstavligt talat Hitler. Det är dock lustigt att 2 norska forskare håller med mig. Sverige har haft flest högerextrema mordhändelser per capita i Västeuropa de senaste 25 åren. Och forskarna tror detta beror på rekordhög invandring samtidigt som man censurerar debatten om invandring och inte vill prata om problemen. Vilket gör att invandringsmotstånd radikaliseras. Det Expressen gjort här bekräftar allting jag sagt i mina videos sedan jag började göra videos för 2 år sedan. Media behandlar döden som pornografi. De säljer känslor. De livnär sig på folks rädsla. Och samtidigt så skriker de värdegrund. Så därtill har de en politisk agenda. Vilket jag tydligt redogjort för i videon om hur Sverige är en demokratur där åsiktskorridoren är väldigt stark. Om de verkligen brydde sig om invandrare så hade de väl inte flytt från invandrare som om de vore pesten. De bor i helvita, helsvenska områden där de aldrig behöver träffa en enda blatte.
Och så ska de naziststämpla människor som vill problematisera kring den förda politiken. Politiken som de faktiskt lever i, till skillnad från journalisterna. Det är billigt. Sveriges journalister är inte värda folket de predikar för.